Thank you.
9 0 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 Thank you.
matchen så kvitterar Trelleborg till 1-1 och målskytt är nummer 9, Nils Werner, assisterad av nummer 87, Nico Ljungberg. Tid 14-12, 1-1, mål med 9, assist 87, tiden 14-12. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gud och för vreden i första halvlek så blir nummer 19 i Tillberga egentligen på utvisat 10 minuter för avknäckning till 37-43. Så drabbas tittare av sin andra utvisning. Här kommer nummer 9 Hemkopp, som på 10 minuters utvisning för slag av Skelisio. Till och med det finns 5 minuter. Thank you.
Så det är dags igen. Vi går redan för sig. Redigvisning, det är 14 Jim Pettersson som får 10 minuters utgiftning för Bålsson. Lagom. Thank you.
Thank you.
Martin. Thank you.
Thank you.
i något folk, då ska vi se 74 plagg går för Dennis Borgs nummer 7, en utvisning för våldsanslag och tippar ett straff. På den här målet är nummer 6, Mattias Bombom Rydberg, svensk läkare i taket. 3-2 på tavlan med resultatet på Tippberget. Och Dennis Borgs nummer 7, en återklar förspelning av det mål som står framför. Så Dennis Borg får ett bra mål, Tippberget har ett mål, bänken är färdig. Isen när han bröt. Kommer han inte ha det? Jag vet inte. Det var ingen utvisning, så det var ingen oschysst spel. Jag tycker de får så mycket emot sig nu på vad de har reser. Ja. Jag menar, då kan man ju blåsa det om många andra tillfällen. Ja. Hoppas han tar den här. Och 58 och 55
tiden för straffen och den förrättas om det är förbundet i en tvist som sätter den, så gör det resultatet på tavlan är 3-3. 3-3, kriterier på Göteborg och nummer 57, 78, 55. Thank you.
också idag. Köping ligger under med 2-1. Spännande på båda håll. Ja. Nu är med. Nu är jämt som helst. Ja,
korna. Välkomna tillbaka. Redan är det VSK Tillberga. Det blir en match